är vi i Stenhamra centrum. Ska gå till Stockbybadet tror jag det heter. För jag sover. Så jag har varit och handla lite gott. På Coop. Idag är det bara 24 grader. Jätteskönt. Och nu är nästan framme. Åh, min röst. Det ser jättemysigt ut. Härifrån i alla fall. Jättemysigt. Ja, jag ska lägga henne på filten. Ses snart.